Marek, nie wybrałem swoją społeczność? O, tak. Do jak teraz gdzie mi się wypytło? Wy rodzice mam tutaj? They were not Vi stannade med bollar och allt möjligt. Mm. Det var roligt att testa sina egna gränser och vad man kan göra med pucken och sånt där. Så det är så bollkänslan kommit. Håll på med en massa olika sporter när man är yngre och får lättare att lära saker. Sak. Du är suverän med straffar och finläge också. Alltså, hur tänker du? Är det någonting ni improviserar och kommer fram eller har du någon tur? Alltså, hur tänker du? Ja, det är både och. Så ibland har det hänt att man har missat ett par straffar på rad och så vill man prova någonting nytt och så improviserar man och försöker läsa målvakten. Ibland säger man att en viss dragning funkar och fortsätter man göra den tills den inte funkar tills målvakten börjar läsa. Så det är ett litet mindgame också att kunna ha kila och läsa vad målvakten tänker göra och han försöker läsa vad en annan tänker göra och sådär också. Så det är lite allt möjligt som spelar in där. Men sen är det som du nämnde innan, det är viktigt, det är väl en fördel att ha bra teknik så att du kan kanske ändra på någonting i sista hundradelen om du ser att målvakten biter på en viss sak. Så det är sådana saker. Hur viktigt är det för dig att vara en förebild här då på sporten? Jo, det är jätteviktigt. Det är alltid kul att vara förebild och se barnen ge high five med en och sådana saker och se upp till en och sådär. Så det tycker jag är jättekul. Hade du några förebilder när du var i deras? Ja, absolut. Jag har haft många förebilder. Det är ju allt från NHL-spelare till A-lagsspelare där man var i klubben som i moderklubben liksom. Så det är klart man hade förebilder. Ja, tack så mycket. Ja, tack.